Råder det en konflikt mellan den moderna vetenskapen och kristen tro? Frågan har debatterats mycket under stora delar av 1900-talet och är något som präglar många kristnas vardag. Inom utbildningen så pekar ett antal undersökningar på att religion i allmänhet och kristendom i synnerhet presenteras som något omodernt, irrationellt och ett hinder för vetenskap. I kulturen så betraktas kyrkan ofta som vetenskapsfientlig och motståndare till forskning och rationellt tänkande. Kristnas böner ses till exempel som en ersättning för sjuk- och hälsovård. Vad är då bakgrunden till detta synsätt? För att ta reda på det måste vi resa tillbaka i tiden. På 1890-talet skrev Cornell-universitetets grundare Andrew Dixon White boken A History of the Warfare of Science with Theology in Christendom. Boken blev mycket framgångsrik och fick flera upplagor och översättningar. Dess tes var att det råder ett ideologiskt krig mellan vetenskap och tro. Tanken fick stor spridning och lever vidare idag i böcker av Sam Harris och Richard Dawkins. Detta är något som återkommer mycket av vår skolundervisning idag. Men faktum är att vetenskapen är en frukt av den kristna tron på en skapare och en ordnad skapelse. Att naturen är ordnad och möjlig att undersöka är nämligen en övertygelse med kristna rötter och påverkade några av historiens allra främsta vetenskapsmän. Enligt sociologen och hedersdoktorn vid Lunds universitet, Rodney Stark, var majoriteten av de 52 mest framträdande vetenskapsmännen under 1500- och 1600-talets vetenskapliga revolution aktiva kristna. I sin bok How the West Won, The Neglected Story of the Triumph of Modernity, så redogör Stark för några av dessa. Blaise Pascal, matematiker, uppfann räknemaskinen. Isaac Newton, matematiker och astronom, han formulerade gravitationslagen. Och René Descartes, filosof, han utvecklade den vetenskapliga metodologin. I historikern Tom Hollands aktuella bok Dominion, The Making of the Western Mind, som kom ut här om året, beskrivs hur konflikten mellan katolska kyrkan och Galileo Galilei var en mellan bibeltroende kristna. Galileo var ingen gudsförnekande ateist, utan en bibeltroende kristen. Han sa bland annat: "Jag vägrar att tro att en Gud som har givit oss förnuft, förstånd och intellekt har menat att vi inte ska bruka dessa gåvor." Båda sidor om konflikten, Galileo och kyrkan, använder naturvetenskapliga och teologiska argument. Ytterst var det en diskussion om bibeltolkning och om Aristoteles system med jorden som vårt solsystems centrum var den korrekta eller om jorden tillsammans med övriga planeter roterade runt solen. Kyrkan har dessutom aldrig hävdat att jorden är platt. Det visste man redan under antiken. Thomas av Aquino kunde på 1200-talet i sin bok Summa Theologica konstatera att både fysiken och astronomen kan bevisa att jorden är rund. En av skulpturerna på Uppsalas domkyrkas södra portal föreställer även skapelsen av ett runt jordklot. Universiteten är också en kristen uppfinning. Världens mest kända universitet i Oxford, troligen grundat före år 1100, har mottot Dominus Illuminatio Mea, som är latin för Herren är mitt ljus, ett citat ur Psaltaren 27. Detsamma skulle man kunna säga om idén om universella mänskliga rättigheter. Att den kristna trons budskap skulle ha ett finger med i formandet av tanken på alla människors lika värde har dock varit svårt för somliga att svälja. Så här skrev bland annat den socialdemokratiska debattören Daniel Färm häromåret: "Vi har knappast just kristendomen att tacka för att de mänskliga fri- och rättigheterna, den liberala demokratin och den jämställda individualismen har vuxit fram just i Europa och USA. Dessa fri- och rättigheter har sprungit ur en helt annan tanketradition, den sekulära och humanistiska upplysningen." Intressant att notera var att detta budskap följde med Matilda Ernkrans, minister för högre utbildning och forskning, i smaken då hon delade inlägget på sitt Twitterkonto. Men som John Cleese misslyckade peptalk om romarnas bidrag i Life of Brian faller även detta resonemang vid en närmare granskning. All right, but apart from the sanitation, the medicine, education, wine, public order, irrigation, roads, the fresh water system and public health, what have the Romans ever done for us? Som idéhistorikern Larry Siddonton bland annat har kunnat påvisa var den tidiga kristna rörelsens predikan av evangelium till varje enskild människa avgörande för idén om individens okränkbara värde. Idén om individen, en underliggande
moralisk status som delas lika av alla kan för första gången ha uppstått i många icke-kristna sinnen när man såg och hörde om martyrers öden. En oavsiktlig konsekvens av förföljelsen av kristna innebar att idén om individen eller moralisk jämlikhet blir mer förståelig, säger han. Eller som Tom Holland skriver i sin bok Dominion. Att alla människor har skapats lika med en okränkbar rätt till liv, frihet och strävan efter lycka var inte på långa vägar självklara sanningar. De berodde mindre på filosofi än på Bibeln. Visst är det sant att kristendom och upplysningstänkande ibland vandrat hand i hand, till exempel vid utformandet av den moderna toleranstanken, och att kristna ibland har stått i vägen för mänskliga fri- och rättigheter. Men att tron på alla människors lika värde inte har med Jesus från Nazaret att göra är inget annat än alternativa fakta. Ett kunskapslyft vore därför välkomnet.